Tack för det. Till skillnad från medlemmarna i GD Move och de flesta av mina kollegor här inne så har jag ju tillbringat hela mitt yrkesverksamma liv inom den här branschen. Jag har suttit i en lastbil sedan 1984. Och jag har sett hur marknaden fungerade i mitt hemland ända fram till 1995 när tyvärr Sverige valde att bli medlemmar i EU. Och jag är ledsen att göra er besvikna här och nu, men EU har inte på något vis stärkt någon konkurrenskraft. Tvärtom, EUs regler har förstört konkurrenskraften genom att tillåta bilar från låglöneländer med chaufförer som utnyttjas till slavlöner att konkurrera med seriösa företag som tar betalt som man måste göra för att kunna bedriva en laglig verksamhet, att kunna betala skatter och sociala avgifter som är grunden till ett lands välfärd. Och nu pratar ni om att förenkla cabotaget. Ni vill förenkla det från 3 dagar till fritt antal transporter under 5 dagar. Alltså ursäkta mig, har man problem att räkna till 3? Då ska man inte hålla på med det här. Då ska man lägga ner inom transportbranschen om man är en aktör som inte klarar att räkna till 3 transporter under 7 dagar. Det är mycket enkelt, det regelverk vi har nu. Det ni gjorde, det stora misstaget ifrån EU när ni gjorde cabotagedirektivet, det var att ni inte la till en enda mening som säger att efter avslutad utnyttjad cabotagevecka ska bilen återvända till hemlandet. Hade den meningen funnits med från första början hade vi inte behövt sitta här och försöka korrigera ett problem som har vuxit till ett monster mer eller mindre. Utstationeringsdirektivet har jag inga större förhoppningar på kommer att lösa det här problemet. Vem ska se till att det fungerar? Lokala polismyndigheten, lokala skattemyndigheten, ingen vet. Det är ju en organisation som måste byggas upp och som kommer att ta lång tid att bygga upp. Och vi behöver lösningar här och nu. Kombidirektivet, det ska skrotas helt enkelt. Det är omöjligt att efterleva. Alltså polisen kan inte kontrollera det här. Där har man från EU valt att lägga in en text som säger att transporten ska ske till närmast lämpliga plats. Sen lämnar man tolkningsutrymmet fritt var den närmaste lämpliga platsen är. Men man lägger hela grunden för fusket genom att göra på det viset. Det skulle skrotas. Det ska läggas in under det vanliga cabotagedirektivet. Det fyller ingen funktion, kombidirektivet. Sedan alltså jag ser ju hur cabotagedirektivet i mitt hemland, hur det allvarligt skadat hela marknaden. Och öppnar ni för nya förslaget med fritt antal transporter inom 5 dagar så har ni inte bara lyckats med att fördärva förutsättningarna på fjärrtransporten, alltså den långväga transporten. Då har ni helt plötsligt öppnat dörrarna för att vi ska ha samma bekymmer i den lokala distributionen. Då kan man stationera bilar i ett grannland och ta dem över gränsen måndag morgon. Sen kan man distribuera gods i städer och dylikt under 5 dagar. Eftersom det är fritt antal transporter. Sen väljer man att gå över gränsen. Tro mig, man är mycket duktiga på att hitta kryphål i lagstiftningen som kommer härifrån. Så det, sanna mina ord, det kommer att bli konsekvensen av det här. När det kommer till den här veckovilan. Det är ju förhoppningar och drömmar ni pratar om här nu att chauffören ska få gå in på ett hotell och lägga sig. Nu ska jag börja med att säga hur det är ur ett chaufförsperspektiv. Som chaufför känner man ett stort ansvar för lasten och för sin bil. Man vill inte gärna lämna den. Vilka hotell har ni sett som har parkeringar lämpliga för 40 tons lastbilar? Inte en enda. Kan jag garantera er. Jag håller på 30 år i branschen. Ni har skapat ett monster. Fortsätter ni att mata det monstret med fria tolkningar och öppnare regler så har ni slagit ihjäl all form av marknad vi har i våra medlemsstater. Tack.